Herre, så bara tacka dig för glädjen att få vara här. För förmånen att få dela gudstjänsten tillsammans med den kära församlingen. Jag ber att du ska vara med oss nu och ge oss en fin stund, Herre, med din närvaro i ditt namn. Amen. Jag tänker tala inte om himlen, vilket kanske borde gjort, men jag har fastnat för glädjen och glädjen i församlingen i Filippi. Och jag beklagar att jag är van vid lite större skärmar, så ni som ser dåligt får väl flytta fram även om det är svårt. Jag hoppas det går att läsa. Gläd er alltid, Herren, än en gång vill jag säga er. Gläd er. Och det är Paulus som skriver till Filipperna, och det här är fjärde kapitlet och fjärde versen. Församlingen i Filippi, de fick ett brev från Paulus som var fyllt av glädje. Och det riktigt sjuder av glädje. Och han återkommer till det gång efter annan. Han skriver det här brevet. Det är med glädje jag ber för er. För att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Och gläds med er alla på samma sätt som ni ska vara glada och glädjas med mig. Paulus, han hade en väldigt speciell relation med församlingen i Filippi. De stod bakom honom, förstår vi av brevet, med ekonomiskt stöd. Och de följde säkert hans arbete väldigt intressant. Så hans känsla var liksom hela tiden, gläds med mig och jag gläder mig med er. Och låt oss leva, så att säga, i den atmosfären av glädje. Vi ska titta lite grann på Apostlagärningarna 16 också. För där ser vi hur evangeliet kom till Filippi. Det är från den första versen till den femtonde. Och det beskriver hur Paulus, han var på resa i mindre Asien, det är nuvarande Turkiet. Det är ett spännande sammanhang faktiskt, fyllt av kreativitet, utmaningar och glädje. Och det blev en väldigt lärorik process för Paulus och hans team. Teamet, de reste runt mellan de olika städerna och förkunnade Guds ord. Då de här städerna i den delen av Turkiet. Och så fick de, förmodligen Paulus, kan jag tänka mig, en idé. Vi ska förkunna ordet i mindre Asien. Ja, de tog sig en väg genom Frygien och Galatien eftersom den heliga ande hindrade dem från att förkunna ordet i Asien. Så de fick den idén. Som Gud sa nej till. Alltså ett fantastiskt projekt. Och resa till Asien då, så säger Gud nej, det gör vi inte. Alltså jag tror att hela det här teamet, de riktigt kände för Asien och de bad, Herre, ge oss Asien alltså. Vi ska åka dit och vi ska satsa i mindre Asien. Men nej, så ska det inte vara. Ja, de tog det där och så reser de ner till Mysien, en annan plats, eller egentligen ett landskap i den här delen av Turkiet. Och där får man en ny idé. När de har nått Mysien ville de bege sig till Bitynien, men det tillät inte Jesu ande. Alltså, återigen säger Herren nej till en lysande idé, tycker jag. Alltså, Bitynien var ju ändå förmodligen ett onått område vid den här tiden, så det borde ha haft en viss prioritet på Guds skala av intresse om nu Gud hade någon sån. Men nej, det blir det inte. Är det inte enkelt, sa en alfa-deltagare till mig. Det är inte enkelt. Vadå är det som inte är enkelt? Ja, men det svänger ju hit och sen så svänger man dit och så är det nya val och nya beslut och man vet inte riktigt. Alltså livet är som en slalombacke, sa hon. Bra bild, sa jag till Anna, heter hon. Bra bild. Men det är en sak bara vi ska vara överens om. Och det är att bara inte gå ut för hela tiden. Så är det en bra bild. Det får gärna svänga. Det får gärna förändra sig. Nej, sånt, det går inte ut för sånt. Jesus är ju med. Men det är inte enkelt ändå att veta vad jag ska välja. Tillbaka till Paulus och hans team. De fortsatte sin färd och kom ner till Troas. Och där fick Paulus en syn om natten och han ser en makedonisk man
som säger, kom över till Makedonien och hjälp oss. Och nästa vers säger, vi förstod att Gud hade kallat oss till att förkunna evangeliet där. Äntligen hände det något alltså för teamet. Nu var inspirationen stor. Nu hade Gud till och med talat i en dröm till honom. Så nu kan det ju inte bli nej. Det blev nej till mindre Asien. Det blev nej till Betynierna. Så det kändes ju som om Gud inte hade någon idé överhuvudtaget när vi hade så många lysande idéer. Nu har Gud talat till oss om Makedonien. Och vi ska åka över och vi ska inta det. Jag förstår att de samtalade om det här och de funderade över den här nya resplanen som de hade fått. Och så kommer man över till Filippi då, är du med? De kommer över till Filippi, man gör en båtresa. Man gör faktiskt nästan samma båtresa som tusentals flyktingar gör idag. Det var ungefär den vägen Paulus kom när han kom till Europa. Paulus kom med evangeliet, förhoppningsvis kan vi ge evangeliet till de som kommer nu. Då har ju flyktingvägen nästan en biblisk parallell. Tillbaka till Paulus. Han kom dit och så kom de till Filippi. Och jag kan liksom riktigt tänka hur lite fantasi får man ha, pastorn. Ah, bra. Jag kan ju nästan tänka att de frågar Paulus, hur såg mannen i drömmen ut? Har du någon bra fantombild, Paulus? Kan du inte beskriva hur han ser ut så vi vet vem vi ska leta efter? Och det går några dagar. Men de hittar honom inte. Mannen finns inte. Som Gud hade visat i drömmen. De hittar honom i alla fall inte. Hur pass missmodiga de var eller hur de kände det. Men de gick ner till ett ställe där de trodde att här är det nog ett böneställe. Här kan vi nog träffa några. Och så träffar man några kvinnor som var samlade till bön. Alltså, det var ju inte situationen Paulus hade sett. Det var inte situationen teamet hade drömt om. Det var inte det man hade förberett sig för mentalt. Men Gud hade ju ändå lett dem. Och så kom de dit och så står det, Herren öppnade Lydias hjärta. Och så var det början på den nya församlingen. Jag funderade faktiskt på om man skulle gjort en liten utvärdering där och funderat över Paulus resa. Så där långt så skulle man kunna ge den resan lite olika rubriker och jag lekte med det och skrev ner några stycken. Drömmen som aldrig slog in skulle man kalla den resan. Eller ge inte upp, det finns alltid en utväg. Man skulle kunna kalla den resan vi förstår inte alla nej. Men Herren leder oss. Tag initiativ. Det finns nya möjligheter. Eller den tokigaste. Tänka så fel och komma så rätt. Är ni med? Det är Gud det. Drömmar. Känslan att ge upp. Vi kan inte ta in nejen och det som hände. Nya möjligheter. Och så komma så rätt som man bara kunde göra med Guds hjälp. Vad skulle jag säga till dig? Jag älskar den här sången jag hade i början. Både sångarbröderna och lovsången, det var helt makalöst. Vilken kyrka att sjunga i festen. Vilken atmosfär. Jag skulle vilja säga till dig idag, koppla av. Placera ditt liv och din tjänst i Apostlagärningarna 16. Och känn
att Gud har ett större perspektiv över våra liv. Han är med dig där du är. Och även om du precis som Paulus kan sätta en massa olika rubriker på det som har passerat, så är han med dig i alla fall. Drömmar som inte blev. Känslan att ge upp. Massor av frågor som du inte förstår. Aposteln 16 har betytt oerhört mycket för mig. Alltså bara luta sig där och koppla av och känna. Jag behöver inte kunna och veta. Jag måste inte förstå eller tänka rätt. Jag kan bara relaxa, vara nisse inför Herren och räkna med att mitt i mitt bristfällighet så leder han mig på ett sätt så att det blir till välsignelse för andra. Då känner jag, yes Lord, då får vi rumma allihopa. Då kan vi vara med allesammans. Då är det liksom ingen exklusivitet. Ja, det är exklusivt att vara Guds barn, men ingen blir exkluderad, utan vi ryms alla. Vi får alla vara med. För han som har börjat ett gott verk i er, han ska fullborda det. Ty det är Gud som verkar i er så att ni både i vilja och gärning förverkligar hans syfte. Och när man känner det, då kan man säga till sig själv och instämma med Paulus att gläd er i Herren. Än en gång vill jag säga, gläd er. Det här var lite grann om församlingen och Filippi. Vi ska fortsätta lite grann och titta på församlingen. Det är ganska spännande faktiskt. Vad var det för människor som var med där? Jo, det var ju Lydia, den här europeiska affärskvinnan som hade förmodligen konverterat till judendomen. Det fanns en ung slavflicka som hade varit väldigt utnyttjad. Och där finns det många aktuella paralleller egentligen. Hon var längst ner på den sociala stegen men har blivit fri. Hon var en av dem. Det fanns den förmodligen ganska socialt etablerade fångvaktaren. Vars liv hade blivit väldigt i kaos när fängelsets portar hade öppnat sig lite längre fram i beskrivningen på Apostlagärningarna 16. Och alla fångarna blev fria. Så det var människor med olika öden. Egentligen var de ju som alla andra, eller som vilka vanliga Eskilstunabor som helst. Det var ju olika sociala situationer, olika yrken. Det var kvinnor och män, unga och äldre, olika etniciteter. Det var ett en skara så här som var tillsammans och som firade gudstjänst. Och det de hade gemensamt var att de hade fått sina liv förvandlade i Kristus Jesus. Och flera av dem relaterade till när Paulus var där och förkunnade evangeliet. Det finns en pastor som heter John Burke som har skrivit en bok som ni säkert känner igen. Och jag tycker hemskt mycket om både boken och rubriken. Kom som du är. Inga perfekta människor är tillåtna. Den gillar jag. Kom som du är. Inga perfekta människor är tillåtna. Det är deras församlingsvision eller slogan, om jag vill uttrycka det. Alltså, alla är välkomna. Öppenhet till alla i samhället. Och så för Paulus, han inbjöd kvinnan, inbjöd slavflickan, inbjöd fångvaktaren. Och när han rör sig i Apostlagärningarna 15 så känner man ju också att han har med sig Filipperbrevets första kapitlet. Jag är där för att hjälpa er till framsteg i och glädje i tron. De var på väg. De var i process, alla de här människorna, med sin tro. De var på olika nivåer, om jag säger så. Lite olika förkunskaper och förförståelse av evangeliet. Och Paulus, han hjälpte dem, välkomnade dem, inbjöd dem. Och så var han med där och stöttade dem i deras andliga resa. Det är vårt uppdrag också idag. Att hjälpa människor var de än är. Alltså, Gud är ju så suverän. Han möter ju aldrig människor där de borde vara. Utan han möter ju alltid människor där de är. För han är där de är.
Och det innebär ju att oavsett vad Eskilstunaborna håller till i sin andliga resa, så kan Gud möta dem, och ni som församling får vara med och stödja dem och hjälpa dem fram i deras olika processer i tillväxten av tron och också i en fördjupande glädje. Det var många olika människor, och så blir det också här framöver. En fantastisk, tror jag, tillväxt där Guds rike går fram. Atmosfären i Filippi, ja. När Paulus tänker på dem så känner han precis det jag känner idag, en väldig glädje. Men han gör det naturligtvis på ett helt annat sätt. Och han uttrycker det också fantastiskt. Det är med glädje jag ber för er. För att hjälpa er till framsteg och glädje i tron. Är jag glad och gläds med er alla? På samma sätt ska ni vara glada och glädjas med mig, och så vidare. Alltså, vilken glädje. Och jag tror, förstår du, att den är attraktiv. Jag tror att en församling som är fylld av glädje blir en attraktiv och en hälsosam församling. Glädje är alltid Herren. När jag förberedde mig för den här predikan så kom jag att tänka på Jimmy. Det här för 7-8 år sedan. Han har berättat offentligt, så han tar inte skada i lilla upp, och han vet att jag ibland berättar om det här. Han hade ingen aning om kristen, tror jag, kanske lite grann, men inte mycket. Han jobbade på posten och han hade morgonrundan. Jättetråkigt. Upp tidigt, alldeles ensam. Går med posten, sorterar den. Drog på sig ett par hörlurar för att få tid att gå lite medan han var ute så där på morgontimmarna vid 4-5 snåret. Hittade han en märklig kanal. Med väldigt lustiga sånger och småttöntigt i största allmänhet. Men de var rätt glada. Så nästa morgon när han var ute igen så satte han på sig hörlurarna och så körde han in samma kanal och så hörde han den här sången och tyckte, ja, men det var old fashion, inte alls hans smak. Men jag blev glad på något sätt. Sådär. Och så höll det på ett tag. Och så berättade han det här för mig, Jimmy. Och så sa han, förstår du, den där kanalen, sa han, som jag lyssnade på, som jag tyckte var helt egentligen otidsenlig. Bland annat hörde jag några som jag tror de hette Kutt och Roland, som brukar sjunga där. Kutt och Roland, tänkte jag. Han lyssnade på vår närradio. Och det var det töntigaste han hade hört överhuvudtaget. Jag gillade naturligtvis inte omdömet där. Det tog jag med. Sa ingenting. Men du, Nisse, sa han, de var så glada. Sen kväll så gick jag hem och så la jag mig på sängen, sa han. Och så sa jag så här, Gud. Om du finns, då får du fylla mig med samma glädje som de killarna har. Och så somnar jag. Och så vaknar jag på småttimmarna, sa han. Och jag var så glad. Jag låg småskrattade så här, sa han för mig själv. Och jag kunde inte sluta. Utan jag var så fylld av glädje. Vad var det, Nisse? Nej, men sa jag till Jimmy. Du sa ju till Gud, om du finns så kan du fylla mig med glädje. Och Gud finns och han har förlåtit dig dina synder. Och du är Guds barn och han fyller dig med glädje. Tror du det, sa han? Ja, sa jag, är helt övertygad. Så jag är alltså frälst då, sa han. Ja, kan man säga. När han sen blev fylld av anden ett par år senare, ska vi inte ta idag. Men glädjen, han sökte den. Det attraherade honom. Han längtade efter den. Han fann den. Och det förvandlade hans liv. Gläd er alltid, Herren. Åter vill jag säga, gläd er.
Nu blev det ingen enkel resa ändå för Paulus. Absolut inte. Lite senare i Filipperbrevet så skriver han: jag vill att ni ska veta, bröder, att det som hänt mig, det har fört evangeliet framåt. Det är en väldigt intressant skrivning. Han som undervisar om glädjen, han skriver ändå: det händer saker och ting som vi inte styr över. Det händer saker som vi inte vill veta av. Men han säger inte att det händer därför att Herren vill det eller för att han är utsatt av det onda. Utan han säger bara: det har hänt mig. Och det vill jag också att du tar med dig. Det händer saker i våra liv därför att vi är människor. Vi lever i en förgänglig värld. Vi lever i en bristfällig värld. Det händer saker och ting. Och du som har drabbats av det, försök inte förstå det. Försök inte hitta någon mening i det. För det finns det inte. Det händer saker och ting i våra liv. Det var det för Paulus också. Det som har hänt mig. Men Paulus vände det som hade hänt så att det fick mening. Och det är skillnad. För Paulus innebar det att alla visste om att han genom sin bekännelse hade talat om att Jesus är Kristus, han är min Herre. Händelsen hade ingen mening. Men Paulus sätt att hantera den gjorde att det fick ett innehåll, det fick ett mening som han kunde leva med och känna: Gud är med i det här, och det tar inte ifrån mig glädjen, utan gläd er i Herren alltid. Åter vill jag säga: gläd er oavsett hur resan ser ut. För det kommer att hända saker och ting som vi inte önskade. Men när du kombinerar det som händer med glädjen i Gud, då får du en balans. Du får en harmoni i ditt inre som ger dig den kraft du behöver för de dagar som är framöver. Den här församlingens sätt att tänka, de ville lära känna Kristus. Vi tänker ju så olika, vi människor. Det styrs ofta av kultur, generationer, kvinnligt, manligt, ålder och så vidare. Och det är inget konstigt med det. Det skulle jag säga till oss alla: acceptera istället att vi tänker olika. Och gläds åt mångfalden. Och se det som något som berikar ditt liv. Att människor har en annan smak, en annan uppfattning än vad du har. Och vad jag har. Det gör livet både lättare och rikare. Det är inte enkelt, det säger jag inte. Men det blir lättare och det blir rikare. Guds ord beskriver här hur vi ska tänka. Vi ska vara till välsignelse, vi ska vara till hjälp. Alltså, jag stannar kvar hos er alla för att hjälpa er till framsteg och glädje. Ni såg vårans lilla selfies här innan med glimten i ögat. Alltså, Filipperna, de levde inte enligt selfies-ideologin. Med motivet bara på sig och sitt. Utan de levde för de andra. För att vara till välsignelse för andra. Men han talar inte om krav. Han talar inte om perfektionism. Utan han talar om glädje. Det tror jag attraherar människor. Gud möter dem inte där de borde vara. Och det de borde göra. Gud möter människor där de är. Därför möter han dig och mig. Där du och jag är med våra liv. Ty för mig är livet Kristus, skrev Paulus. Döden är vinning. Hela hans liv var fokuserat på Jesus Kristus. Hans identitet var Kristus. Hans prioritet var Kristus. Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. För då tänker man också på de andras bästa. Det var församlingens hjärta. Deras hjärtslag.
Och Paulus, han säger allt sådant som var en vinning. Vad var vinst för mig har jag för Kristi skull kommit att räknas som en förlust. Jag vill lära känna Kristus och kraften från hans uppståndelse. Han var så fokuserad på att vinna människor. Att ge dem evangeliet. Och göra det i den här glädjefyllda atmosfären. Så tänkesättet vi ska ha i vår tid. Lära känna Kristus. Tänka på andra. Till sist. Med allt det här som fokus så lyfter Paulus blicken och så ser han framåt. Och så säger han, jag sträcker mig framåt mot det som ligger framför och jag löper mot målet. Det är perspektivet i det vi gör. Jag sträcker mig framåt. Jag löper mot målet. Det är så vi ska tänka. Vad det gäller människorna i Eskilstuna. Vad det gäller atmosfären i gemenskapen. Vad det gäller sättet att tänka. Och då landar vi faktiskt i dagens tema. Och det gör också Paulus i Filipperbrevet 3. Vårt hemland är himlen. Och när jag känner att det finns där. Då kan vi skaka hand med varandra. Och säga gläd dig i Herren. Åter vill jag säga dig. Gläd dig. Det bästa, det ligger framför. Ska vi be tillsammans? Herre, jag tackar dig för förmånen att få dela den här förmiddagen med församlingen i Eskilstuna. Jag ber Herre att du skulle vara med och låta något av det som du har lagt på mitt hjärta också få landa i människors hjärtan, Herre. Och man känner att du fyller av din glädje. Du vet här att vi drabbas av sånt som är meningslöst. Du vet det händer sånt som vi inte kan förklara. Och jag bara ber att du ska hjälpa oss att i den situationen känna att du är där. Och den djupa glädjen i Guds tron, den får flöda fram med den kraft, med den energi, med den styrka som du ger genom din ande. Herre, vi tackar dig därför. Be om välsignelse över nattvardsfirandet, Herre. Låt oss få jubla och glädjas över att vi är försonade med dig, att vi tillhör dig, att våra namn är skrivna i livets bok, att vårt hemland är himlen, Herre. Låt den här glädjen, den här grundläggande glädjen få finnas där hela tiden i det som är vår livsvandring till den dagen vi är hemma hos dig. Tack att du är med oss så, Herre. Så vet om det är någon som sitter här med särskild önskan och särskild längtan. Tack att du vill möta oss så, du vill möta oss just där vi är för ditt namns skull. Amen. Amen.